bröd så fint ska det vara så. Så lägger man den i den här fina lilla högen där. Så. Så. Och så kavlar vi tunt. Det blir jättebra. Vända på steken. Tror du? Åsa. Ska vi ta och nagga lite här. Så. Oj. Sopar vi bort så inte det blir någon mjölfis. Mjölfisen när det blir gult. Det är inte gott. Nu ska vi puppa här. Så, kommer den här då. Häng på. Så. Du måste sopa av andra sidan. Den som har varit undersidan förut. Gräddas. Jag var lite snabb. Snabbe bilde. Så ska vi se att vi kan lösa den. Och vända på den. Hålla upp den lite och spela lite brunt ovanpå. Så, perfekt. Lägger vi på svalna. Ja. Kaka i varje påsen, så kör vi de här IKEA-klipsen. Delar man på de här? Vad rationell du är då? Kör alla på en gång. Ja, ja.